säkert bland mina första fotbollsminnen måste vara min första träning med ett sån organiserad förening. Det var någonstans i Hasselbacken med VS Dortmund. Jag var nog 6 år gammal då. Redan då visste jag att jag ville vara antingen en målis eller en anfallare som alla andra. Men kanske det var konkurrensen och de andra 10 småungar som också ville vara anfallare, så tänkte jag, kanske det blir lättare att vara en målis. Jag vet inte, det har alltid varit något fascinerande. I alla fall under den tiden. Varenda sport jag spelat också sedan dess har jag varit en målis i också. Kanske det framstår som den första fotbollsminnen jag har. Ja, jag började spela fotboll som 6-åring i HIK Degerö, och mitt första fotbollsminne var då när jag cyklade till planen, till närmaste sandplanen, där helt nära hemma. Och då var det inte så viktigt, vi satt alla grejer, vänskydden och skorna på hemma. Och det viktigaste var då att ha roligt, och det var kanske därför man just började, för att många vänner spelade i samma fotbollslag. Och det var där man fick liksom den första touchen till fotboll.